Hjärtligt välkomna! Vi ska ta och smygsummera året som har gått lite för att försöka få en bättre bild av vart befinner vi oss men också vart är vi på väg. Så här liksom Mot slutet av året så tänkte jag därför kika på lite vinnare och lite förlorare. Vi tar och börjar med vinnar och förlorarsektorer. Här ser vi just nu vinnarna. och De tydliga sektorerna på Stockholmsbörsen som har stuckit ut och som är positiva under börsåret 2018 är dels då Healthcare och Technology. I Healthcare, den ljusljusgröna, ljusgröna så är ju egentligen den sektorsindexet, det här är Nasdaqs egna sektorsindexer upp ungefär 30 procent sedan årsskiftet. Där vi har starka dragare som Swedish Orphan Biovitrum, vi har Elekta, vi har AstraZeneca som har gått väldigt, väldigt bra. Och sen i Technology så har vi då både Ericsson och Nokia som har haft väldigt starka år. Nokia är ett finskt bolag, men ingår ju även på Stockholmsbörsen och sen även Hexagon bland liksom storbolagen som är ändå positiva i den sektorn. Så Teknik och hälsovård har gått starkt. och vi kollar kontrasterna då, tunga, så är det väldigt mycket bas Eh, metaller och industri. Och det här är inte helt konstigt. Vi befinner just nu någonstans i slutet på konjunkturcykeln. Eh, om vi är i slutet eller börjar närma oss, ja, det är tvister de lärde. Men vi är ganska sent i cykeln och då är ju sällan de här aktierna bra att äga. Och då har vi på industrisidan Atlas Copco, SKF, Sandvik, stora bolag Atlas Copco som har tappat Väldigt mycket och SKF även så. Eh, och på Basic Materials, Boliden, SSAB. Aktier som redan har gått ganska tungt under en tid och inte alls gynnats under det här året. Eh, så det är ganska bra att ha med sig teknologi, hälsovård. Starkt just nu, medan industri och basmetaller ganska tungt då vi är sent i konjunkturcykeln. Om vi tar och lyfter blicken lite, kikar utanför Sverige så ser vi att det finns en del länder som har haft ett väldigt, väldigt positivt börsår. Jag grävde fram lite i MSCI, eh, indexmakaren MSCI som tar fram index på de flesta möjliga olika saker och grävt ut deras landsindex. Och absoluta vinnaren då för 2018, än så länge ska sägas, är Tunisien. Gått väldigt starkt. Men det som bör nämnas är, när man har sådana här lite mindre länder. Det är ju att det finns en del små... Eh, små eller en del aktier som är väldigt stora i förhållande till de övriga. Eh, I och med att det kan finnas ganska få aktier i vissa länder. Så, men Tunisien har gått väldigt starkt. Rumänien, Brasilien och även så Ryssland har fått lite återhämtning efter tidigare ganska tuffa år. På förlorarsidan så ser vi ju Grekland, har fortsatt stora problem. Eh, Turkiet har det varit väldigt mycket snack om. Nu är ju allt det här i lokala valutan. Skulle vi kolla Turkiets index i typ svenska kronor eller i dollar ja, då hade det varit ner ännu mycket mer. Eh, för Deras valuta har ju i sin tur tappat jättemycket. Men där har det varit stökigt och det är ju ett resultat, eller börsen har ju gått därefter så att säga. Belgien om vi tar det, är också ner ungefär 20% i år. Belgien, där är ungefär hälften av indexet. Anahauser busch alltså den här dryckestillverkaren. Med bland annat Budweiser, Corona tror jag, och ett gäng andra varumärken. De utgör ungefär 50% av det indexet och den aktien är ner väldigt mycket. Ja, då går hela det landet ner i och med att aktien utgör 50%. Så att, ja, när man kollar lite så här mindre områden, då blir ju lite så här påverkan på enskilda bolag får ganska stor in, inverkan. Men eh, Ryssland, och Brasilien har börjat återhämta sig lite medan Turkiet och Grekland eh, har gått ganska tungt under det gångna året. Och om vi ska kolla lite hos investerarna då. Vad har varit snackisar? Ja, vi inledde det här året med en riktig krypto -rusch. Det var krypto på i princip allas läppar under januari, februari månad. Nu ser du framför dig Ethereum och bitcoin-certifikat. Alltså börshandlade instrument som följer de här kryptovalutorna. Ethereum hade en riktig rush i början av året och likaså Bitcoin. Nu har jag ju tagit här grafen tillbaka till årsskiftet. De hade ju faktiskt också en ganska kraftig tillväxt mot slutet av förra året. Så att det här blev liksom kulmineringen av den uppgången. Sen har det ju tyvärr varit en ganska dyster utveckling under resten av året. Ethereum är ner från årsskiftet tills idag ungefär 88 procent. Alltså det där certifikatet. Skulle man ta från toppen, ja då blir det ju tyvärr ännu mer. Bitcoin ner ungefär 75 procent från årsskiftet fram tills i princip idag. Så att väldigt tung utveckling, men det var otroligt hajpat under början av börsåret 2018. Nåt mer som var väldigt hypat, men som faktiskt har hållit i sig har ju varit cannabis. Cannabisaktier har ju verkligen varit på tapeten. Mycket på grund av den här lite politiskt svårnavigerade... Med just cannabis. Det finns ganska starka viljor för och ganska starka viljor emot Ja, men ur ett investeringsperspektiv så har det varit i generella fall väldigt, väldigt positiv utveckling. Nu är det lite samma konsekvens här. Jag har tagit från årsskiftet fram till idag. Eh, cannabis hade ju även de ganska stark senhöst och vinter under 2017. Så att det blev lite kulmineringen, men det var då väldigt många var inne och handlade väldigt mycket uppståndelse kring det här. Slutet 2017 och början eh, 2018. Och då var det framförallt de här kanadensiska Canopy Growth och Aurora Cannabis som var väldigt handlade och väldigt väl ägda bland svenska investerare. Sen finns det en liten uppstickare som har fått lite uppmärksamhet, men inte alls varit lika positiv. Det är den lite svartare linjen som är då Innovative Industrial Properties. Alltså inte ett bolag som egentligen producerar cannabis eller cannabis liknande saker. utan är ett fastighetsbolag. äger alltså lokaler för cannabisodling och har haft egentligen en konstant, ganska stark uppgång under året. 60 upp. Eh, canopy Growth ungefär 40 upp, eh, medan Aurora ligger faktiskt lite lätt ner. Och Det här är ju en väldigt stor snackis, men som sagt meningarna går ju isär om användningen, brukningen av cannabis. Och det är där någonstans den politiska snårigheten har varit. Men att investera i aktier är ju givetvis fullt tillgängligt. och möjligt då för vem som helst. De handlas ju på en, en, en marknad som är helt öppen. Där har vi någonstans, om vi ska plocka de här stora penseldragen och pusselbitarna under börsåret 2018. Det var mycket bitcoin och cannabis. Och sen så har det varit eh, tyvärr då sencykliskt så att eh, en del av de här industribolagen nu börjar gå mot sista versen i den här delen av cyklen. Medans teknik och hälsovården sticker ut lite. Och sen så ser vi ju på index global nivå Tillväxtländerna börjar komma tillbaka lite medan Europa och liksom västvärlden har ju ganska trögt just nu. Och det tror jag är en liksom bra penseldragsöverblick över börsen. Sen så uppmanar jag dig. Vad är dina reflektioner över börsåret 2018? Få igång diskussionerna. Vad, har, eller vad tycker du har varit väldigt mycket på tapeten? Är det någonting jag missat? Um, och sen liksom hjälpa varandra påminnas. Jag tror att det är en bra övning så här mot slutet av året. För att få en bild av vart vi står och kanske en liten hjälpande knuff mot vart vi nu ska gå in i för typ av börsår. Så det blir min liten snabba årskrönika. Och med det säger jag tack så mycket så ses vi i kommentarsfältet.